Jag tycker det är lättare att studera som vuxen än som barn på grundskolan. Jag valde att studera via komvux för att jag har ingen gymnasiekompetens sen tidigare. Jag hoppade av skolan. Att studera som vuxen, det man behöver ha mer tid. Skillnaden mellan att studera som barn och vuxen är väl att det är lättare att förstå innebörden med att plugga. Det är viktigt att ha en utbildning och att man har väl mer vett i skallen. Jag var här i skolan, KV, på grund av att jag fick information från min yrkesvägledare från andra skolan. Att det här det var en bra skola och hon rekommenderade den. Jag har lärt mig den pedagogiska delen och jag har lärt mig att ha roligt i mitt arbete. Att allting handlar inte bara om att vara allvarlig. Ja, jag har lärt mig att lyssna mer på barn, kommunicera bra med barn. Vi har fått öva praktiskt på gruppuppgifter. Vi har till exempel fått planera en egen dag då vi ska göra något med barn eller ungdomar. Så har vi fått prova det på våra klasskamrater istället. Det har varit väldigt roligt. Gjort barnlekar och sånt med vuxna människor. Jag tycker absolut att jag har fått ut det jag förväntat mig av utbildningen. Om inte mer, jag gick in med inställningen att jag bara skulle plugga. Jag skulle fokusera bara på studierna. Jag skulle absolut inte skaffa vänner. Jag skulle inte prata med någon. Men jag har hittat 5-6 vänner bara första månaden. Fronten, jag tycker det är jättebra. För det är lätt att logga in och kolla med alla information som man får. Det är lätt att ha kommunikationer med din lärare och med dina kurskamrater. Mitt mål är att fortsätta plugga pedagogik i universitetet, att läsa förskolpedagog. Att fortsätta jobba med barn i framtiden, så det är min mål. Målet med mina studier är att jag ska få komma ut i arbetslivet på ett riktigt välbetalt bra jobb. Varsågod. Det är en rolig utbildning, det är mycket praktiskt övande, det är bra lärare. De vet vad de vill, de är målmedvetna. Det är fräscha lokaler, det är en bra skola.